Hej alla mina vänner, jag heter Wade. Jag kommer tillbaka till Plants vs. Zombie 3 Battle for Neighborville. Och så jag ska använda TV head. TV-huvud. Oh hej, vilka spelare vi har. Vi har 3 spelare. Nej men det går bra. Och så jag tänker säga till dig... Hello? Hallå? Såg du mig? Nej men du såg inte. Okej då. Nej men ja, vi ska börja om 13 sekunder. 11, 10, 9, 8, 7. Jag lägger en respawn bucket. 4, 3, 2, 1, 0. Börja! Vad var det alla? Nej men där är ni! Aje! Haja! Ursäkta, what are you doing? Jag menar, what are you doing? Alla är mina kids. Blommra. Ding! Kolla, man kan springa snabbt när du revivar. Hallå, du springer inte. Nej, du dog. Men så... vad är det? Och så får jag en kills när jag har så här lite liv. Nej men det kan jag ju. Det kan jag visst. Vad gör du? Jag tycker stå där uppe. Hur det känns. Tänk hur det känns när du står här uppe. Det laggar väldigt mycket. Jag kan inte typ slå på det. Men där finns en plant. En plant. Där ja. Kabau. Kapau. Säger man. Hallå spring. Vänta lite. Jag tycker right. Reviva dig. Jag menar reviva dig. Jag tänker plantera en TV head. Kolla, TV head. Det är alla TV head. Så en till TV head. Fast en TV head med iron bucket. Kolla, man vet inte vilken TV head är planterad. Och vilken TV head är riktiga spelare. Kabau. Ja. Vind och flyver. Aj, vem slog mig? Hallå du. Gud, vad mycket zombie det är. Aj, vem såg mig? Nej, men vad gör du? Ja, jävla! Go! Ja. Omnekill. Åh gud vad mycket plant här finns. Nu är alla här inne. Här jag kan reviva inte dig. Åh nej då, man kan dö där. Alltså man kan 100% dö där. Bam. Åh, 2 kills. Man tror att det är 4 eller 3 kills. Men fast det är 2 kill.
us. Turkey. Capture electric station. Vi ska klara det. Ja, men nu har vi klarat att capture electric station. Hallå du. Ja. Nej men alltså go. Vad vi gör det? Jag finns då prinsen. Nej men det finns ju visst igen. Nej men du är min kill. Du är min kill. YouTube. Du. Fyra liv. Och jag har bara fyra liv kvar. Nej men det går inte bra. Nej. Go. Nej men det finns ju en plint där. Nej men hallå. Alltså du. Va? Wee! Den flyger. Du. Nej jag ska inte ta den. Ja. Det första jag planterade är en... Vänta lite. Ja, TV-head. TV-head. TV-head planterade en TV-head. Nej, men det här stenen är typ högre än TV-head. TV-head kan hoppa typ högre än sig själv. Det var det jag. Nej, men... Jag vet inte. Vänta lite. Ja, nu kan jag hoppa. Jumpa. Nu kan jag hoppa ner. Okej, så. Åh gud, vänta lite. Jag tror att det finns så mycket plänt där. Nej, men hur? Ni ser mig en sekund. Va? Jag ser några TV-head som spelare har Iron Head. Jag menar Iron Bucket. Alltså har metallhuvud. Nej men varför har jag inte? Jag trycker på C, det är upgrades. Men va? Nej men okej då, jag behöver faktiskt. Men okej då, om jag inte har Iron Bucket så har jag inte. Nej men de två zombiesen, varför springer ni tillbaka? Ja, vad gör ni här? TV här. Nej men vad gör du? Okej då, jag bryr mig inte nu. Du skulle ha, den där TV-headet skulle ha tagit bomben och så lägga i Prins hus. Tänk att det bombas sönder i hans hus. Kolla. Det där TV-headet som är bredvid mig, den har Iron Bucket. Den har Iron Bucket head. Men varför kan jag inte ha den då? Det är lite konstigt va? Nej men! Åh gud, gudden. Ja, aj! Ni såg ingenting. Vem skjuter på mig? Nej men det är en zombie, men varför gör den inte det? Jag brämmer inte! Död. Jag vet inte vem som dödade mig. Eller jo, nu vet jag. Jaden heter du, ja. Men du heter inte Jaden. Kolla om det finns något. Men det finns ju! Aha! Va? Challenge complete! Nej men jag har redan... Va? Nej men jag hade klarat challenge!
jag såg inte när jag har klarat challenge. Och det säger jag inte, alltså jag klarade det. PS-hotter. En kills bara, du skojar, eller jag menar du, jag kastar en sån här centaur där. Kolla, jag kastar, såg ni det där Iron Head? Kolla, Windflower. Kolla, det där är Iron Head, det här. Och sen respawn, jag respawn här. Aha, så det är en respawn och Iron Bot. Kolla. Come on då. Nej men du skojar med mig. Jag har bara mel i. Vem slog mig? Jag måste dö. Du måste dö. Tack så mycket. Det är 50 liv. Jag har 50 liv kvar. En kill. Alltså man bara skjuter här inne hur man vill typ. Oh fucking. Det måste vi göra. Nej, inte det. Du får inte bomba sönder oss. Ha. Nej, men inte du också. Ha. Ja, men nu. Du kastar såna här till mig, ja. Det kastar jag också. Kom. Wow. Ow. Yeah. Kolla. Iron Head. Jag menar Iron Bucket. Jag lägger Iron Bucket där igen. Kolla. Sen respawnar jag här. Iron Bucket är så roliga. Jag kastar den. Mycket skada. Jag tycker lägga det här sista bomben. Yes! Vi vann! Kolla. Jag kommer hoppa där. Nej då, not you. Eller jag menar inte du. Kolla. Jag kommer hoppa här. Kolla, ni får se. Jag hoppar här. Ja. Kolla. Wee! Kolla. Wee! Jag hoppar! Wee! Jag behöver andas. Vad hände? Your team wins. Vi vinner. Jag står där uppe. Jag fick 3 revival, 30 kills och jag vet inte vad det är. Okej, så det här avsnittet är slut. Vi ses nästa avsnitt. Om du gillar min video, glöm inte att prenumerera. Okej, klicka på gilla. Jag kommer se dig i nästa video. Hej då!